Ja, hej, jag heter Claes Uggla, jag är professor i teoretisk fysik vid Karlstads universitet och jag forskar bland annat om svarta hål som jag ska prata lite om här och introducera till ett antal videor som jag valt ut som jag tycker passar bra för er. I er bok då, Ergo, så står ju en del om svarta hål. Man ska svara på frågor som vad är svarta hål och hur uppstår de, och man ska räkna lite utgående från någonting som kallas för Schwarzschildradien som utgör det svarta hålets gräns. Och till exempel då så finns ett stort svart hål i Vintergatans mitt som numera beräknas till cirka 4 miljoner gånger solens massa då, en tiondels avstånd från solen till jorden. Så svarta hål är, även om de är enormt massiva, att de har många gånger solens massa kan ha det, så är de ändå väldigt små. Så vad är då svarta hål? Jo, det är egentligen en förutsägelse av Einsteins allmänna relativitetsteori, som var hans teori om hur gravitation fungerar, som han kom på då 1915. Och det var kraftigt annorlunda tänk i den teorin jämfört med det som man hade haft tidigare då, som var Newtons teori. Redan på 1700-talet så hade man funderat med hjälp av Newtons mekanik då, att det skulle kunna finnas så kallade mörka stjärnor då. I boken står det också beskrivet om flykthastigheten, den hastigheten som man behöver slänga iväg någonting för att det inte ska ramla tillbaks här på jorden till exempel. Och den råkar vara 11 km per sekund, och man spekulerade att det kanske skulle finnas stjärnor som var så massiva så att flykthastigheten skulle vara lika med ljusets hastighet. Och Newton trodde ju att ljuset bestod av partiklar, så kallade korpuskler, och de skulle alltså aldrig komma fram till oss, så det där kallar man för mörk stjärna då. Däremot så skulle man ju till exempel med en raket sakta kunna avlägsna sig från en sån här mörk stjärna. Men Einsteins teori säger någonting helt annat. Den beskriver inte gravitation med en kraft, utan den säger att materia har egenskapen att kröka rum och tid. Och det är det som vi uppfattar som gravitation. Och enligt Einsteins teori så är ett svart hål ett område där rum och tid har krökt så till den milda grad att ingenting kan ta sig därifrån. Inte ens ljus. Därför så kallas det för ett svart hål. Ett område i rumtiden då, där det finns så stark gravitation. Det svarta hålets gräns kallas för en händelsehorisont. Och ni har ju uppgifter där ni ska räkna ut den här händelsehorisonten som för ett icke-roterande svart hål ges utav den så kallade Schwarzschildgränsen som man räknar ut enligt den här formen. R är lika med 2 gånger Newtons konstant gånger massan för det svarta hålet delat med ljushastigheten i kvadrat. När det gäller roterande svarta hål, så kallade körsvarta hål, så är det mer komplicerat. Det är viktigt att förstå att det här är inte någon yta man kan stå på, utan det här är alltså ett område i rum och tid som ett svart hål utgör. Och vi kan alltså inte se bort om den här horisonten eftersom ingenting kan ta sig därifrån. Så det är just därför den kallas för horisont. Och ibland så säger man händelsehorisont. Vi kan inte se några händelser bortom horisonten. Mindre svarta hål bildas och stora stjärnor dör i supernova-explosioner. De har minst 3 gånger solens massa, upp till att en del finns lite större. De som har dött av större stjärnor då, de har några tiotal gånger solens massa. Så det är ett svar på en av de där frågorna. Sen finns det jättelika, jättemassiva svarta hål i centrum från nästan alla galaxer. Och då pratar vi om svarta hål med massa på flera miljoner till flera miljarder gånger solens massa. Och det mest säkra vi är på när det gäller de här jättelika svarta hålen är att det finns faktiskt ett i Vintergatans mitt som har enligt nuvarande mätdata då, cirka 4 miljoner gånger solens massa. Boken står i 6 miljoner, men boken är lite gammal här, så att man har bättre uppgifter nu då än när boken skrevs. Sen finns det ett antal andra kandidater på svarta hål då, som man inte alls är lika säker på om de existerar faktiskt eller inte. Sisådär säker är man på att det skulle finnas lite mittemellan stora svarta hål på några hundra gånger solens massa. Det ska påpekas att vi vet inte riktigt hur de här supermassiva svarta hålen bildas. Det kan inte svara på den frågan i boken eftersom man inte helt enkelt vet helt säkert hur de här uppstår. Om det var från början att det fanns riktigt stora stjärnor, vilket det fanns då i tidiga universum, som exploderar och bildade rätt stora svarta hål ifrån stjärnor då, som sen har kolliderat och bildat
ännu större svarta hål. För om två svarta hål kolliderar blir det bara ett större svart hål utav dem då. Men det skulle också kunna vara att det var bara ansamling av gas och stoff. Man vet inte helt enkelt hur de här supermassiva svarta hålen har bildats än så länge. Medan de här mittemellan stora svarta hålen då, det tror man ju på att det är såna här döda stjärnor svarta hål som kanske har sammanslagits, sakta blivit större så att de kanske har någon 100 gånger solens massa då. Sen så spekulerar man att det fanns små svarta hål som bildades vid universums begynnelse, ursprungliga svarta hål, och de hade kanske massa som Mount Everest eller liknande. Och enligt en annan teori än Einsteins teori, när man kombinerar kvantmekanik, den här teorin om atomer, molekyler, metallpartiklar, och Einsteins beskrivning av att gravitation kröker rum och tid, så får man nya förutsägelser. När de är små så strålar de bort energi och försvinner så småningom. Och det är det som kallas för Hawkingstrålning. Vi vet inte om de här finns eller inte, utan det är än så länge mer spekulativt. Men vi är jättesäkra på att sådana här svarta hål med något tiotal gånger solens massa som kommer från stora stjärnor existerar, och vi är jättesäkra, men inte riktigt lika säkra på att supermassiva svarta hål existerar då. Det här beskrivs i olika videos som jag rekommenderar här. Den första är en Hubblecast 43, och Hubblecast har massor med olika videor om astronomi. Till att börja med så var det så att man jämt upptäckte svarta hål genom att titta på hur materia rörde sig kring de här svarta hålen i deras närhet. Därför att de sätter sprätt så mycket på materia så att det blir hög friktion och det blir varmt och man får röntgenstrålning, så kan man räkna ut vad man har för massa. Och har man med en tre solmassor på ett litet område, och till och med Vintergatan har miljontals solmassor i ett område som är mindre än solsystemet. Det enda som kan skapas om gravitation är svarta hål då. Här är en video då om hur det ser ut när materia närmar sig Vintergatans supermassiva svarta hål. Och det här är en ESO-cast, och ESO, det är ju den europeiska rymdorganisationen. De har massor med olika videos med mycket hög kvalitet, precis som den här Hubblecast om astronomi. Sen så är det en lite längre video då i mer detalj om Vintergatans centrala svarta hål, och man kan följa på hur man gradvis har blivit bättre och bättre med nya teleskop och titta på hur stjärnor rör sig kring det här centrala svarta hålet då i Vintergatans mitt. För bara några veckor sedan så annonserar man, så det finns ju inte i den här videon, att man hade sett gas accelereras upp till en tredjedel av ljusets hastighet runt det här svarta hålet, vilket är ju än mer information om det här svarta hålets massa. Det här ligger då i stjärnbilden Skytt, som kallas för Sagittarius. Och Sagittarius A-stjärna är just mitten utav Vintergatan. Och där ser det ut så här. Det är ju mängder med stjärnor där i mitten. Utan man måste tränga förbi de här med infrarött ljus som tar sig förbi de här stjärnorna så att säga. Och så kan man titta på närområdet kring mitten mer och mer i detalj. Och man kan se att ibland så kommer in materia i närheten utav det här svarta hålet, och då finns ju materia i vägen. Det blir jättevarmt och man får plasma, bara lösa elektroner och protoner som skapar magnetfält som slänger iväg en hel del materia. Så all materia på väg in mot svarta hålet hamnar inte i det svarta hålet, utan det slängs iväg utav annan materia ut i universum. Och det tror man för övrigt har spelat en avgörande roll för varför vi finns här överhuvudtaget. I de här gigantiska svarta hålen som bildas i det tidiga universum med uppåt flera miljarder gånger solens massa, så skickas det ut materia. Det blir kvasarer av det, som också står nämnt i boken, där den här materien brakar in i annan materia och får materia att klumpa ihop sig till stjärnor, galaxer och till sist till planeter och liv i slutändan då. Alla de här, de handlar om att man tittar på hur det ser ut i den svarta hålens omgivning, hur materia beter sig i omgivningen utav de här svarta hålen. Men 2015 då, precis 100 år efter Einstein hade lanserat sin teori, två svarta hål som hade bildats utav att stora stjärnor dog med ett 30-tal gånger solens massa, kolliderade här och sammansmälte till ett ännu större svart hål. Och när de gör det här så skakar de om rum och tid, och de här skakningarna i rum och tid uppfattar vi som gravitationsvågor då de var färdas då över en miljard ljusår bort. Det tog alltså över en miljard år för dem att komma hit då. Och så registreras de då 2015. Och det här gav ju Nobelpris 2017. Och det här är
ett av de stora genombrotten inom grundläggande teoretisk fysik de senaste decennierna. Det är dessutom att det här öppnar upp helt nya möjligheter att göra astronomi. Det här kan man argumentera för är den största händelsen sedan Galileo använde teleskop för att titta på stjärnhimlen. Med gravitationsvågor kan man alltså se, eller snarare kallar det höra, resultatet av att till exempel svarta hål kolliderar. Det här är en direkt detektion av svarta hål, så nu är det case closed. Nu vet man att sådana här stellära svarta hål bildade då stora stjärnor dör, existerar utan tvivel. För den signatur de har i gravitationsvågor hade man redan räknat ut hur den skulle se ut, och när man mätte det här så såg man att det ser ut precis på det sätt som man har förutsagt. Och med hjälp av hur det ser ut så kan man tala om var de är, hur mycket massor de här, om de snurrar eller inte då. Och det här kommer revolutionera den framtida astronomin, och det här är redan gjort. Ett år efteråt så upptäckte man hur två neutronstjärnor kolliderar. De kan bilda ett svart hål men behöver inte göra det. Så jag har inte tagit med en video om den här så kallade kilonovan då. Ni kan googla kilonova om ni är intresserade och titta på kolliderande neutronstjärnor. Och det kombinerar man då med att titta på med vanliga teleskop då, både med synligt och osynligt ljus, för att få alla möjliga sorters information, vilket i det här fallet då gav upphov till att man förstod att en hel del av de tyngre grundämnena som guld och silver bildas då neutronstjärnor dör. Och med hjälp av de detektorer för gravitationsvågor vi har nu så kan man bara upptäcka de här stellära svarta hålen. Men man håller på att bygga en ny gravitationsdetektor som ska vara ute i rymden, som är ohyggligt mycket större än de som är här på jorden. Och med den hoppas man kunna detektera de här gigantiska svarta hålen och hur de bildas i det tidiga universum. Men det återstår att se när den blir klar där, om 5-10 år eller något sånt. Och det är ju någonting som då är lämpligt för att ni forskar på till exempel. Det här är ett framtidsforskningsområde.